1392, skriv linjerna y plus 3x plus 4 är lika med 0 och 2y plus 6x är lika med negativ 8 i k-form. Vi ska göra först den och sen vi kan kommentera vad vi kommer fram till. Vi tar det första. Där kanske en röd. Så har vi y är lika med 3x. Nej! Förlåt, det var inte meningen. Okej, okay. Plus 3x, inte lika med. Plus 3x plus 4 är lika med 0. Så har vi negativ 3x minus 4. Så har vi negativ 3x minus 4. Så har vi y är lika med negativ 3x minus 4. Och den andra så har vi, jag tar en annan penna. Där en blått kanske. Då har vi 2y plus 6x är lika med negativ 8. Så har vi negativ 6x där. Negativ 6x. Så har vi 2y. Negativ 6x minus 8. Och dividerar vi 2. Alla termer. 2 och 2. Så har vi y är lika med negativ 3x. Minus 4. Ser ni den här och den där? Egentligen de är lika som ni ser. Det betyder att det finns olika sätt att skriva en funktion. Men de har samma linje. Så den andra, den här, är i allmän form egentligen. De har skrivit på det här sättet, allmän form. Det här är den riktiga allmän form. Men det är okej med den också. Om de har flyttat den här. Det blir en allmän form också.